Lunchen pågår för fullt hemma hos Gunilla i Pacific Palisades. Och Maria har en överraskning till de andra fruarna. Jag har en present till er. Och ni kommer säkert ana vad det är. För att jag inte då ska välja någon favorit så får ni ta vilken ni vill. Nej men titta vad fint. Jag vill ha den med rosa papper i. Den vill hon ha. Jag tar den då. Då kan du ta den. Jag tar den med rosa papper i. Men gud Maria, den är verkligen bra. Då blir det jättemässigt och ni kommer säkert skratta. Men jag ska Nej, vet vilka vad? Vackra. Gör du den där ska jag hänga dem till en accessoar. Nej, det är helt okej. Okay. Är det det? Ja. Bra. Kan man hänga den ensam eller måste man köpa flera stycken så det ser ut som att den är en del av någonting annat? Freak. Det är jag annars tycker jag att den... Hon gav oss en present och det var en tofs i varje påse. Och så tyckte jag att jag tycker inte om tofsar. Varför får jag en tofs? Okay. Det är fina tycker jag. Titta vad det är fint. Du har fått en liten staty. Och vad är en accessoire? Tycker man ger människor, om man ska ge en present, något som man tror att de kommer att uppskatta. Inte något som jag är galen för. Så den topsen får nog gå vidare. Mm. Vad tror du om man hänger den där uppe, precis där uppe i trädet? Den andra kanske? Är det jag hade heller hängt. Har två stycken där. Jag har hängt den där, jag gjorde det till Maria. Så han inte hänger ställe. Jag tycker inte att det är mycket för tofsar i taket. Man ska, de ska vara lite mjuka. Ja, det kanske hängde på någon lampa. När de pratar så är det helt tydligt att vi har ingenting gemensamt. För att de är bara hemma. Så det blir mycket hemmaprat. Och de var väldigt ytliga mot varandra också. Det var det som jag märkte direkt. Att Maria, hon bara lever i sin egen värld. Mi, mi, mi. Så ja, jag tycker att de var ganska ytliga. Men tjejer, jag måste nog åka nu. Jag måste fortsätta. Så jag får nog säga tack så hemskt mycket. Och det var väldigt trevligt att träffa alla igen. Och dig Gunilla. Tack för de underbara köttbullarna och sillen och all omtänksamheten som vi har fått här ifrån dig. Det var väldigt trevligt. Tack ska du ha för att du kom. Det är ovanligt, det är nästan så jag börjar skämmas. Vi har ju varit med från början och du och jag har inte gjort det här. Gunilla var väldigt pratsam, hon pratade i ett kör och det var mycket ta bilder i ett kör. Och jag kände liksom att det var liksom ingen atmosfär, utan det var... mycket, det var bara massa babbe. Tack så mycket igen. Hej då. Ingen bryr sig om varandra. Vilken fantastisk människa. Hon var helt otroligt varm och god. Jag tycker så mycket om henne nu. Hon sjunger så här. I want a real man. I want a real man. Ja, men det är ärligt. Alltså, hon sjunger så. Jag svär att det är så hon sjunger. Det är så hon sjunger. Jag skojar inte. Nej. Det är så hon sjunger. Men då ser det liksom så här häxaktigt. Men jag undrar lite om hon tycker att det är bra själv. Jag ville prata med henne. Jag ville veta om hon tycker att det är bra själv. För mig känns det som Agnes Nicole är liksom... Hon ville nog inte egentligen riktigt vara här och hon skulle gå ut och vara stjärna i sitt eget tv-program. Eller jag vet inte. Jag förstår mig inte på Agnes. Om man nu säger att man ska gå på lunch med de andra fruarna, avsätter man bara då en timme till detta? Det är ju faktiskt liksom, ska man inte lära känna varandra? Känns lite som hon bara kom in och ut och hej då, nu ska jag göra min grej. Det var lite dåligt tycker jag. Nej, nu ligger tårtspaden på sillen. Ett ögonblick. Jag vet ju inte mycket om Gunilla. Jag tror inte hon och jag har så mycket gemensamt om vi skulle sätta oss tumman hand och bara... Hon har liksom en rullator i sin liksom trädgård. Det har inte jag hemma hos mig. Jag känner inte henne. Lilla grädden. Mjölk. Half and half. Bor du också så här? Ja. Nej. Nej. Nej.
Nu ska jag skära upp tårtan. Du kan inte dricka grädde om du vill gå ner i vikt. Jag ska skära upp en mjölk. Nej, ja, okej, vi tar mjölk. Vi undrar om vi ska kunna få lite mjölk. Ja, naturligtvis, kära du. Det går bra, eller? Ja, det här går inte bra. Det blir lite marsch, det gör det inga. Nej, men det går bra. Den är så lös, va? Inför vad taskig, mjölken. Ja, förlåt. Men herregud. Förlåt så mycket. Ja, det är helt okej. Vi tar det inte personligt. Men det här var det tunnaste jag har sett. Är det skummjölk? Ja, vill du ha riktig mjölk? Gunilla glömde att ge Maria mjölk till kaffe typ så här 8 gånger. Så Maria bara, Gunilla, mjölken då? Men ska vi tacka för oss, eller? Ja, det får vi göra. Gunilla. Gunilla, tack så jättemycket för tårta, svenska köttbullar och allting. Det var så fantastiskt att ha det här. När som helst, välkommen att komma hem till mig. Ja, jag kommer gärna med. Och simmar i din pool. Ja, det får du gärna göra. Jag kan bara värma upp den, ta bara någon timme lite. Är den uppvärmd poolen? Ja, självklart. Bra. Ja, det går inte att simma annars. Hej då, kissekatten! Vad fantastiskt. Det ja, det är jätteroligt det var. Det var så kul alltså, att du kunde komma hit. Jag känner mig till ett fint rum. Ja, tack så jättemycket. Tack ska du ha. Jättejättetrevligt. Trevligt. Vi ses väldigt snart igen, hoppas jag. Ja, lycka till. Eller vi syns i rutan. Ja, vi syns i rutan. Stänger du efter oss? Ja, jag stänger nu här. Jag tyckte det var jätteroligt att träffa dem och roligt att kunna bjuda på lite svensk mat. De uppskattade vad jag hade gjort, så jag känner mig jättenöjd och glad faktiskt. Det var lyckat. Nej, men det var väl trevligt. Ja, men det var jättetrevligt. Lite konstigt, lite udda kanske. Ja. Vi har inte mycket för heltäckningsmattor och mattor. Nej. På det och sådär. Nej. Så det kändes lite, plus att när jag kom in i det här området. Jag vet inte riktigt var jag är någonstans. Ja, nej, men det var kul. Jag är glad att du träffade oss. Det var jättekul att träffa Agnes Nicole. Ja. Så nu ska jag hem och kolla på It's a Real Man. Ja, och titta på den. Och jag smsar dig så får man få feedback. För att jag skrattade igen när jag såg låten. Ja, nej, men jag ska se. Ja, precis. Jag är säker. Hej då. Kör försiktigt. Ja, det är samma.